Perfekt. Nu ska jag bege mig till mina första gäster. Och det blev ju som det blir i Lyckliga gatan, som är ett av mina favoritprogram. Ni kanske såg det igår. Det här blev ju ett oväntat möte som inträffade mellan två personer som visserligen hade mycket väl koll på varandra, men som aldrig hade mötts och hade ganska många förutfattade meningar. De sitter här bakom mig. Håkan Nordman Hemlin och Cleo. Välkomna! Det är så härligt att just ni är här, tycker jag. På denna stora dag. På denna stora dag, ja, just det. Privilegad. Enorm. Men det blev ju också, hörni, ett... Vad sa du? Förlåt. Jag ska inte försöka säga så svåra ord. Nej. Privilegier att få sitta här, det tycker jag känns smickrande och bra. Du har ju skrivit massa grejer i en bok om mig som inte var så positiv. Men det kan vi prata om sen. Ja, men det pratar vi om då. Ja, det är lite intressant hur du ser på det idag. Men vi börjar med någonting helt annat, tänkte jag. Får jag göra det? Ja, jag går. För jag ville börja med mötet mellan er. För att man har ju fördomar. Alla människor har olika bilder av varandra. Och det hade ni också. Och i Lyckliga gatan så får vi höra lite grann vad ni trodde om varandra och tyckte om varandra innan ni hade träffats. Vi ska titta här. Men jag kan tänka mig att ni alla är väldigt nyfikna på vad det är för låt som Cleo ska sätta klona i, eller? Det är en skräckblandad förtjusning. Då kör vi. Jag hann ju höra typ en millisekund och kände igen den på en gång. Det är liksom till Nordman. Vandraren, som ju alla tror jag har ett förhållande till. Men sen kom nästa tanke i Cleos huvud och då sa hon så här om Nordman. Men vadå, okej, så jag ska träffa en knarkig nazist? Det är perfekt. Ja, och då vill du inte ens titta nu, Cleo. Men han har inte sett det här. Jo, det där, jag har sett de här klippen. Jag har sett det. Hela programmet. Förlåt, Håkan. Men förlåt, säger du nu. Men det är ju intressant, det var den bilden du hade. Ja, men det var ju, när de spelade upp låten där, det var ju lite mer grejer som sades där. Liksom. Ja, men det är ju han, och det var det, och det var det, och det var det. Mm. Alltså alla de här grejerna bara kom. Mm. Och så att min sammanfattning av det alla sa var, okej, så det är en knarkig nazist jag ska träffa. Vad var det för bilder du hade då, som du plockade upp också från andra? Nej, men alltså jag tror att min relation, alltså mycket så här Nordman, man var liten, man kommer ihåg Vandraren. Den var ju typ med på så här Absolut Music-skivor och liksom, man hörde den. Och det var mycket liksom... Men så här, Sverige och fornordiskt och vikingagrejer. Och av någon anledning så kopplar man ihop det här till liksom rasistiska saker. Alltså, associationerna går ju så. Men det är klart att jag var medveten också om att okay, det här är 100% fördomar nu. Hos mig. Jag vet inte ett skit. Och det är så viktigt att man träffar människor. Ja. Det är så, det är så skönt. Det tycker jag är så roligt nu. Så att säga, om jag säger vikingagrejer, vart då någonstans? Ja, vart kommer den? Hur reagerar du? Är det första gången det är inte första gången du hör att den här kopplingen finns kring dig? Nej. Hur reagerar du på en knarkig nazist? Om vi men det är just det jag gillar idag. Jag gillar att de sa det i att det var liksom första som kom. Ja, men liksom för att det förstärker hela grejen som blir sen. Mm. Och liksom, jag tycker bara det är fantastiskt. Det är och hur är det då med det för de som inte har sett programmet? Det ligger ju på Play, men det gick igår kväll. Ja, knarkar var ju med, aldrig varit nazist. Nej. Varför blev det den kopplingen, tror du? Jag vet inte, jag tror det var det på 90-talet med Ultima Thule. Det fanns ju sån här vit makt. Och så kommer vi och så... Så spelade vi folkmusik och så... Är det någon annan som har sagt att vi var vikingar liksom? Eller så här, vika rock eller pop eller... Det var det, folkmusik och pop liksom. Var det skönt att få förklara vem du är? För det fick du göra i programmet. Ja, utan att behöva ursäkta mig också. Så. Alltså inte nazist, men för detta knarkare. Ja. För du har varit ren hur länge då? Det är 5 år. Men nu är det ju så att fördomar har vi alla. Vad tänkte du om Cleo? Du hade också fördomar, eller hur? Jag visste ju inte vem jag skulle träffa. Nej. Jag hade ingen aning förrän jag såg er. Och liksom... Jag hade nog mer fördomar över... Ja, att jag skulle träffa någon som kanske hade fördomar. Aha, du var lite rädd för vad hon skulle tycka om dig. Rädd för det. Ja, liksom hur man liksom... ska försöka övertyga dem. Liksom. För du är van vid det, att folk tänker så om dig. Jo, men det... Ja,
Man har ju varit utredd och vuxenvärlden hela livet. Så att... mm. Men i programmet så säger du att det är en så här kaxig feminist med stor jacka. Och så säger jag, jag vet inte varför, så jag är en kaxig feminist med attityd. Mm. Och så är hon ju en människa också. Så. Ja, just det. men det blir ett fantastiskt möte. Man blir väldigt berörd. Det blev jag när jag såg det här. Mm. Och det blev ju ni också av varandra. Ja, men jag tror att det är så speciellt när man liksom totas ihop så här med någon. Och så ska man lära känna varandra in, liksom för kameror på väldigt, väldigt kort tid. Och jag blev väldigt intresserad av att ta reda på massa grejer. För jag var väldigt stressad över att skriva den här låten på kort tid. Mm. Vi hade typ 2 dagar på oss att göra den. Så jag var så här, jag vandraren måste... ska vi säga. Du skulle göra om den i ditt format. Precis. Liksom. Göra en ny version, en hiphop-version av hans låt. Så att jag var väldigt... jag ville veta massa grejer om dig. Och han hade en bok hemma på vardagsrumsbordet när vi var hemma hos dig. Som du har skrivit en självbiografi. Och jag var så här, shit, började läsa den. Tog med den till hotellet och läste. Och så här, man hade signerat det. Ja, just det. Vill du berätta det? Det är väldigt kul. Först var det någon, sen skulle hon ha signerat den till Helena, min flickvän. Det är liksom signerat till olika tjejer i boken. Och så ville de inte ha den. Så då har han strykit över och bara, förresten, det här är till... Sen sök vi överens och nu är den till mig. Och nu ligger du sist på listan. Och du vill ha den. Så att du... Och det är inte överstruket. Nej. Men det är ju intressant för att du har ju haft och har berättat i din bok och du har berättat här och du har varit öppen med hur det har varit i ditt liv. Och det har varit väldigt skakigt från det du var liten faktiskt. Ja. Du började väldigt tidigt att röka hasch var det först. Och så gick du över till rätt tunga grejer. Ja, och när jag började med det då kändes så här, efterhand så jag har nog förstått att jag gjorde nog det bara för att jag hade nog redan fått, hade nog ryktet redan att jag gjorde det. Mm. Lät det vara så. Mm. Du ville leva upp nästan på något sätt? Ja, det blir så. Så känner man inte liksom är bra på något annat. Mm. Eller man inte är som alla andra. Och sen under tiden har du ändå skaffat 3 barn. Mm. Och du har levt i en relation och du har varit öppen även med det. Och det var, förstår man ju i programmet, är en av de svåra sakerna som du har framför dig. Ja. Dina barn. Ja. Att försöka få det till... Det har kontakten, ja. Mm. Så är det, men liksom... Mm. Jag måste säga, så som jag känner det, liksom... Jag älskar ju mina barn, det är inte det. Men liksom... Vänta bara ut mig så ska jag säga att det går bra, blir bra. Mm. Fast det finns en underbar scen när ni sitter i tvättstugan. Och... På mitt jobb. Cleo säger... Pratar med dig och pratar om sig själv. Vi ska titta på hur det låter. Det är det, jag älskar mina barn. Klart är det. Men i den situation jag har varit i så kan jag kan inte lova att jag kan vara 100% i farsa. Jag vågar inte. Jag tycker att det är så svårt. Alltså, min son är 6 år. Och jag har aldrig gått igenom något sånt här som du berättar nu. Men liksom, i de perioder när man har mått väldigt dåligt till exempel. Så, det är så här, jag har aldrig sett det som att jag har ett alternativ. Att så här, jag är inte en tillräckligt bra mamma nu så att jag måste sluta vara mamma. Och jag kan tycka att du måste få det att funka på något sätt. Mm. Det är väldigt starkt det där. Vad tänkte du när hon sa så? Jag tycker det du säger då, liksom, det har fått mig att bli lugnare i det jag är idag. Om man säger så. Att det liksom, jag blev chockad när jag såg det där. Jag bara, shit, sa jag det där? Sjukt. Det var ju jättehårt. Ja, men jag blev förställd när jag såg avsnittet. Och jag blev också fascinerad över att du tog det så jävla ödmjukt och sa det du sa. Ja. Att det var starkt och att du så här tog åt dig det. Du sa någon jättebra grej. Du sa att det är bättre att ha en pappa som älskar den och inte där än att ha en som är där. Och... Ja. Mm. Och du vet ju, för du säger ju också i programmet vad det har... betytt för dig i livet att du förlorade din pappa i en bilolycka när du bara var 3 år. Mm. Och du säger också någonting om att det där hålet som finns där inne är större nu än vad det har varit tidigare. Ja, men jag tror att när jag hörde dig prata så här så tänkte jag bara, shit, tänk om min pappa hade funnits, levt, men inte varit där. Alltså att jag inte hade haft en relation till honom. Shit, alltså man kan inte... Fan, man försummar inte det liksom. Försummar inte liksom. Man behöver sin pappa. Och jag vet inte varför, men liksom, ja, man växer upp och man
jag har haft det så bra med min mamma. Liksom. Hon är den här superkvinnan som är liksom min största inspiration i livet egentligen. Så att jag har inte vuxit upp och liksom egentligen känt att det har fattats mig någonting förrän jag har vuxit upp och förstått att sett på min omgivning och så här, shit, undra hur det här faktiskt har påverkat mig att jag är utan min pappa. Och jag känner en väldigt stor saknad idag. Så att det känns som att det är någon så här, det känns som att jag går in i någon så här ny sorgeprocess på något vis. För att jag vet inte hur man gör det när man är liten. Jag vet inte vad man förstår och liksom. Man bara lever i det man har på något sätt. Ja, men man accepterar och det är så här min verklighet ser ut. Vad tänker du när du hör det här? Du finns ju. Jo, jag finns ju. Jag vet ju att det finns. Och liksom, jag vet, det är svårt att förklara hur jag känner och menar också. Liksom. För att jag vill ju inget heller. Så är det liksom. Men det är liksom, jag är på en plats idag i mitt liv där jag mår bra. Jag måste ta hand om mig själv. Det måste få vara så här en stund. För att jag har ingen aning. Om jag bara slänger mig in i någonting som... En väldigt personlig fråga är då, är du rädd för att inte heller bli mottagen och förlåten? För det kan man ju kanske bli som förälder. Nej, eller det kanske är så man tänker att man ska. Men liksom, jag vet att liksom, det är inte långt bort. Liksom. Nej. Och den situationen, alltså, hur jag bor idag, liksom, det går inte. Nej. Och liksom... Jag måste ta hand. Det har liksom, jag har lite saker att ta hand om hos mig själv fortfarande liksom, som kanske inte. Men det som är det fantastiska, det är ju att alltså bara att ha, jag tänker att bara att så höra att du har den här viljan, alltså det i sig är fantastiskt. Säger jag utan att veta hur de känner, men liksom det jag kan tänka mig att så här se att någon vill, att man vill få ordning på sitt liv för att kunna finnas där för folk som älskar en och som man själv älskar på något sätt. Eftersom jag har varit lite i dina barns situation så behövs det inte så mycket. Nej. För att man ska bli väldigt glad. Jag vet. Och, så... och det är inte så att man behöver... Liksom... Jag vet. Och så ibland så funkar det ett tag och så sen liksom blir det sämre. Eller också är det så här att jag har glömt att svara telefon någon gång. Och så... Blir det en stor grej? Ja, men då vet jag att det är någon så här tics jag har. Då tar det ännu längre. Det blir bara fel liksom. Och därför jag tror det är bättre att det får vara så tills... Precis, jag vet att det är helt klar och kan. Och liksom känner mig trygg i det också dessutom. Du säger, Cleo, att du var hård. Men samtidigt, det du säger är väldigt bra där i tvättstugan. För du säger ju också, för dig fanns det inget alternativ när du mådde dåligt. Och det fanns det förmodligen inte för din mamma heller. Exakt, precis. Alltså, man är en mamma och då måste man vara där. Både när jag tänker på min mamma gå igenom den sorgen som hon gick igenom. Alltså att förlora sin livskärlek när man precis har fått barn. Alltså jag har en 6-åring nu. Jag kan inte ens för mitt liv tänka hur det skulle vara. Och att gå igenom den sorgen och ändå fortsätta vara en bra mamma. Alltså mammor... nu kommer det låta som att jag hatar på dig så jävla mycket. Det gör jag inte. Jag älskar Håkan. Men mammor har inga alternativ. Kvinnor har sällan alternativ. Det är så här, jag har fött det här barnet. Jag tar hand om det här barnet. Men det är så många pappor som inte ser på det så. Och som alltid har ett alternativ. De kan liksom... De tycker att de har ett alternativ. Och det är liksom i den procent så mycket liksom, en mamma finns där för sitt barn versus hur mycket en pappa finns där för sitt barn. Hur det liksom ser ut. Och det är liksom... Jag tycker det är sorgligt på något sätt. Vad tror du att den här förlusten av din pappa har gjort med dig när du tänker på det? Du säger att du ser er runt omkring och börjar nu inse att det där hålet... Men jag tror att det är mycket, alltså det är inte bara en pappa, det är också en hel kultur. För din pappa... Han kommer från Tunisien. Och hade musiken med sig, va? Ja. Och jag har ju liksom hela min familj, liksom en stor familj i Tunisien, ett hus där och... Det är ett helt annat språk. Det är så mycket som är så stor del av mig och mitt blod. Men som jag inte liksom har fått leva. Och jag har mycket farbröder i Sverige. Och jag har släkt här liksom som jag hade mer kontakt med när jag var yngre. Och sen så ses man inte på flera år. Och liksom det är en stor... Alltså det är som att hjärtat är i två delar. Liksom.
Samtidigt så tänker jag, i ditt fall är det ju för sent med din pappa, men det är inte för sent med din släkt. Nej. Och det är inte för sent med dina barn. Alltså det där att det är faktiskt... Mm. Det man, finns kan förändra ju. Ja, man kan förändra saker liksom. Mm. För det är inte det att jag inte vill vara pappa. Nej. Men jag vill ju kunna... Jag vill ju kunna vara där. Och på direkt i sitt för att okej, nu är det. Och så sen kanske det inte går om ett tag igen. Så kan man liksom... Man vill ju känna själv att liksom... Att jag fixar det liksom. Mm. Det är inte det att jag inte fixar det, för att jag är förmodligen en fantastiskt rolig pappa. För de tycker att jag är barnslig. Mm. Vet när de väl är med mig liksom. Mm. Men liksom... Men det är klart, du har, som du själv har väldigt ärligt beskrivit i din bok, du har suttit här och berättat, du svek väldigt många människor. Jo. Du hade ju en musikpartner. Ja. Den andra delen av Nordman, Mats. Ja. Som också blev liksom medberoende i dig och var orolig ständigt för dig och så vidare. Ja. Så att det är klart att ditt liv blev en massa bortförklaringar och lögner. Ja, det blev snurrigt. Och den man sviker mest är sig själv, egentligen. Liksom. Att man inte inser och ser själv liksom, hur illa det är. Liksom. Du var starkt påverkad, krockade med din bil, men överlevde till skillnad från din pappa Cleo. Ja, ett par gånger då, till ett par gånger. Och, men det liksom blir ändå det som gör att du bestämmer det. Ja, det man övertygar sig. Ja, det var det, men under tiden där så att man gör om det gång på gång. Det är det här att övertyga sig själv liksom. Rättfärdiga sig själv. För att se till så att jag är inte som alla andra. Jag är inte värd. Jag är inte som de där knarkarna. Jag är bättre än dem. Jag var bättre än alla. Bättre än dem. Och alla, ingen annan förstod liksom. Jag var ju arg på alla liksom. Alla som inte frågade mig och när de såg någonting, vart jag sur för det? Och frågade dem, då kände jag mig attackerad. Eller vart jag sned för det? Det var ju det jag gjorde. Jag frågade ju dig och då skriver du att hela världen var bara helt dumma, utom min lilla bubbla. Liksom. Det kan du läsa i boken. Så du var, men jag var inte bara den enda du var arg på. Du var arg på många människor som frågade. Nej. Men det blev egentligen också... var jag arg på mig själv egentligen. Men det var ju liksom det här att, lätt att ta ut det. Känna sig misstrodd. Fast de hade ju rätt. Alla hade ju rätt. Men då, och det var väl det som var irriterande liksom. Det är helt otippat också att man får... Du frågar om Cleo vill komma ut och spela golf. Det var otippat, va? Jag tyckte det var hemskt. Jag försökte faktiskt med stallet först, men... Att vi skulle åka och rida? Eller åka dit och kolla ner och mocka lite bajs. Ja, men det gjorde jag red mycket när jag var liten. Nej, men alltså, jag har en jävligt jobb. Alltså, det är typ lite skojigt i programmet, men det är typ inte alls kul. Alltså, jag var alltså, i lågstadiet, men nej, men jag... Gympa var, jag grät, jag hade panikångestattacker när jag var liten varje gång när det var idrott. Och jag blev aldrig vald på när man skulle välja lag och sånt. Så att allt man med sport gör, det är sånt total ångest. Så att när han sitter fram med rosa golfkläder och nu ska åka golfa. Någon golfkjol och så de här skorna. Det var ju skitsligt. Hur kommer det sig att du spelar golf? Ja, det var någon sån här kändisgolf tror jag, som jag spelade på efterfesten. Kändiskolv? Ja, de hade någon så här... När du var i smeten och var jag Kristus Martin och sen spelade så sådär. Jag skulle väl prova att spela golf, det styr kul ut. Och då säger han som hade den här golftävlingen. Ja, men du kan få ett golfsätt med så för mig ut. Det är klart ska jag spela golf. Och på den vägen? Jag är tvärtorsk liksom. Jag är liksom, det är golfrätt in. Men jag frågade hur han hade läst sig. Han bara, men YouTube tutorials. Ja, så man får, och så får han så här swing by swing på mail från... Jag tycker jättebra. Så nu kommer ni gå ut och spela golf och runda lite då? Jag har bjudit honom med till Spanien. Vi ska spela golf i Spanien. Ja, kommer ni ihåg det? Ja. Kommer ni träffas? Ja, det hoppas jag. Ja, det får vi hoppas. Vi ska göra lite Moreus i sommar. Ja, just det. Precis. Spelningar liksom. Vad roligt. Men innan det så ska vi få höra världens coolaste version av... Ja, det här tycker jag är fantastiskt. Det är ja, du är väldigt nöjd med den versionen. Ja, det är så. Det kommer att bli stort och vi ska avsluta ska vi också göra, men avsluta den här sändningen med ert paradnummer. Hörrni, tack för att ni kom hit. Ni där hemma som missade programmet Lyckliga gatan igår, det är ju så bra nu med Play, det ligger där, titta på det då.